Då så, mina vänner, då är det dags att samla ihop oss. Då ska vi be om några av era reflektioner kring detta. Vem vill börja? Nu är det ingen glass längre, för nu är ni så uppvärmda. Varsågod. Magnus Enell, och jag är lite föredetting inom näringsliv och lite allt möjligt. Jag arbetar fortfarande idag på KTH. Och då jobbar jag med affärsnyttan av det här med miljö- och hållbarhetsarbetet. Det är något som jag har försökt att få igenom ute på företagen där jag har jobbat under 30 år ungefär. Man har inte förstått det. De senaste 3, 4, 5 åren började komma in. Där företagsledningarna, ledningsgrupperna, högre chefer, affärsnytta. Oj då. Och det är ju bland annat för att vi har börjat plocka bort det där ordet inte. Allt det där man inte får göra, för det kommer gå åt pipsvängen. Nu så får man reda på istället vad man kan göra för att det ska. Så utmaningen är plocka bort inte. Det använder man inte när man uppfostrar hundar och katter och barn och liknande. Det ska vi inte göra när vi uppfostrar våra ledare heller att förstå hållbarhetsarbetet. Och det kommer in och pratar vi affärsnytta. Då förstår alla och en var även ut hemma i familjehemmet. Så det är en utmaning. Vi är inne i det. Det finns mer att göra. Men vi var inte inne i det på innan 2000. Det har hänt mycket på hållbarhetsområdet, Peter. Jag vet att du har jobbat också mycket med hållbarhetsfrågor på hög nivå. Är det ett bra tips det här att man inte ska säga inte? Det är det säkert. Framförallt håller jag med om att man måste hitta goda exempel som visar på vinstprojekt eller affärsnytta, precis som du säger. Jag brukar ta upp ett exempel själv som var för 25 år sedan när SCA hade ett stort klorutsläpp uppe i Sundsvall med ordentliga miljöeffekter. Och det har varit mycket omskrivet om det där. Och då var det några unga personer som kom på att man kunde göra bruna kaffefilter istället för vita kaffefilter. Man hade inget klor i den processen. Och de här personerna fick nästan total marknadsandel väldigt snabbt. Och de anspelade just på att folk tyckte att klor inte var något bra. Och så kunde man lika gärna brygga kaffe i bruna filter som vita filter. Och det här är ett exempel på hur man använder hållbarhetsfrågor eller miljöfrågor på ett sätt som gör det lönsamt i produkten. Och sådana exempel tror jag är väldigt viktigt att man kan påvisa. Jag skulle kunna fylla på med också min bransch då, gamla bransch. Så det är ju att jag tycker att medierna har också ett uppdrag som man fortfarande är lite dålig på, nämligen att förmedla de goda exemplen. Eller just detta att det finns en lönsamhet också i hållbarhet. Och det finns ett uttryck som börjar användas i medievärlden nu, men som förmodligen inte har nått så många av er. Och det kallas för konstruktiv journalistik. Som, alltså man har ju granskande journalistik, har man sagt att det är liksom grunduppdraget för medier. Men det finns också ett uppdrag som allt mer i den tid vi lever i borde nästan, tycker jag själv, jämställas med granskningen. Och det är konstruktiv journalistik. Och den handlar om det här att lyft goda exempel, använd forskning, var överhuvudtaget aktiv på att se vad finns det för lösningar på de problem som vi brottas med. Och ibland ser jag det här. Det finns en bok skriven, inte på svenska utan på danska, DR, danska public service nyhetschefen som skrev. Och jag vet ju att den har i alla fall spritts till alla medarbetare på Ekot. För journalister brukar ju säga så här när man säger att men nu, jag vet själv som journalist, man kom till chefen och så vill man lyfta fram ett gott exempel och då fick man höra så här, men vänta nu, vi tittar inte på det som fungerar här. Vi tittar på det som inte fungerar, för det är det som samhället behöver göra någonting åt. Men det var då, okay, säger jag. Det var då. Ja, nej, men alltså, vi lever i en ny värld. Och i den nya världen så jag och några till än så länge tycker att där finns också ett uppdrag att vara konstruktiv och vara med och hitta lösningarna. Eller åtminstone förmedla lösningarna betydligt mer än vad man gör. Vi får se om det blir något genomslag för den här konstruktiva journalistiken. Idag är det ju mycket icke-konstruktiv journalistik också. Är det inte det? Varsågod.
Jag heter Susi Kvart och jag vill ta upp en av mina käpphästar, nämligen att utmaning för hållbarhetsarbete är föråldrad lagstiftning. Till exempel svenska aktiebolagslag är konstruerad efter en tid när man inte tänker som vi gör idag. Och jag har i många olika sammanhang försökt tala om att till exempel aktiebolagens vinstsyfte, som ju är helt överordnad allt annat, är inte kompatibel med de krav vi har. Därför att som styrelse måste du hela tiden alltid tänka på vinsten, och allt annat är i strid mot ditt uppdrag. Och till exempel i hållbarhetsarbete, du kan inte göra saker om det står i strid med vinstsyftet. Så där går det helt bort. Om man läser HQ-domen, vilket jag är roat med, för jag ska leda ett möte om en vecka om detta, så framgår det att vinstsyftet är en anledning till att styrelserna blir frikända, därför att de agerade med vinstsyftet. Det var inte enda orsaken, men detta tas upp som en väldigt viktig beståndsdel. Med andra ord, väldigt mycket av lagstiftning är inte i takt med tiden, och det tror jag det politiska systemet har lite svårt att ta till sig. Mm. Peter, vad säger du om det? Vi behöver ändra aktiebolagslagen. Ja, två saker. För det första så tror jag det är säkert skäl att titta över aktiebolagslagen vad gäller vinstfrågan. Å andra sidan så tror jag att det är så att hållbarhetsarbete är väl kompatibelt med vinst på lång sikt. Så att inte hantera hållbarhetsfrågorna skulle man också kunna säga vara i strid med aktiebolagslagen. Så att det gäller hur man definierar vinst och på vilken tidshorisont man ser det. Så att jag ser inte det som något specifikt liksom hinder för hållbarhetsarbete, det kan jag säga. Mm. Fler reflektioner? Varsågod. Du får sätta på mikrofonen. Så, jag gillar att vara lite krass där. Och Kristina, du kan säkert svara på en sån här fråga som att vad var pensumet? Jag vet ju vad pensumet för en journalist var för så där 10-15 år sedan. Jag hörde några, de skrev som två artiklar, researchartiklar per månad. Idag ser pensumet helt annorlunda ut, och en politisk position är ju samma sak. Alltså är det rimligt för oss att politiker och journalister och media med det produktionstryck som finns kan göra ett annorlunda jobb än det som görs? Alltså jag tycker att vi ska resonera om det. Det är det ena som jag vill säga. Det andra, min ena fråga. Den andra frågan är ju det här att vi som är gamla i gamet vet ju att från början så sa man att varumärket uppstår i leveransen. När varumärket uppstår i leveransen, då är hållbarhetsfrågorna, det är en del i hela grejen. Liksom. Volvos bilar har högre kvalitet, de kunde få ner utsläppet hyfsat från början. Idag är varumärken någonting som produceras på en enskild enhet som oftast är totalt frikopplad ifrån själva affärsverksamheten. Och det här är också sådana frågor som vi behöver adressera. Vad blir konsekvensen av det? Ska vi börja med den här frågan kring arbetsbelastningen, Kristina? Vad säger du? Det har ju förändrats väldigt mycket för journalister i mediebranschen. Och ja, det är ju ingen tvekan. Alltså, det kan ju jag. Även om jag inte är mitt inne i det nu, så har jag barn som är journalister. Och det är ett helt annat tempo om man generaliserar. Och det är dessutom så att en nyhetsjournalist idag ska, som är på en tidning eller på SVT, så ska man göra så radio, TV, man ska skriva, man ska vara på Facebook, man ska twittra. Och det är klart att det där, det går lite ut över kvaliteten. Det är ett sätt att svara. Ett annat sätt är faktiskt också att jag tycker nog att flera av de traditionella stora medierna är medvetna om det här och försöker också att göra både den snabba och den här mer grävande, eller om jag nu får säga konstruktiva journalistik, alltså den som får ta längre tid. Och att man är på ledarsidan, inte ledarsidan, det blev fel ord, på ansvarig utgivarsidan kan jag säga då, så är man mycket medveten om de här problemen. Men det som läget är idag, så själva nyhetsjournalistiken, den har jag
svårt att se att de kan ändra, utan det, och det blir ju också så att det är en viss typ av journalister som söker sig till den här journalistiken, som tycker de orkar, kan göra alla de här olika distributionssätten ungefär samma tid som man gjorde en grej. Vad säger du om Peters reflektioner, att det blir svårt för politikerna när media jobbar som de gör i många fall? Ja, men på ett sätt kan jag ju hålla med. Å andra sidan så kan jag väl tycka att du var lite försiktig, kan man säga. Finns det ju idag ändå ett antal program där man också är medvetna om att det krävs mer tid. Jag tycker själv att det ska bli väldigt spännande att se hur kommer den här valrörelsen att se ut. Och jag har, de jag känner så här, varnat för, gör inga tramsprogram. Folk vill inte ha tramsprogram kring politiska frågor, oavsett ålder, tycker jag att man hör när man pratar. Vad vill du ha av medierna valsammanhang då. Så att, men det är klart att vi kan göra mer. Men om du tänker också att gå bara 5 år tillbaka, du hade ingen USA-podd från radion, hade ingen EU-podd, miljöpodd. Svenska Dagbladet har en egen också, miljö- och klimatutgåva. Så jag skulle nog säga att skulle vi verkligen göra en granskning och liksom en studie av det här, så tror jag nog att man skulle visa att du får mer. Men du måste ju vara aktiv själv och du måste ha tiden. Det kan man du, apropå det här med valrörelse, Kristina, så säger du att journalisterna måste hålla i sig för att inte göra skräpprogram och sådär. Jag pratade med Socialdemokraternas tidigare valledare Jan Larsson häromdagen, och han sa att det är komplett omöjligt att sätta in politiker av alla färger på ett konstruktivt sätt i en valrörelse, för att det går inte liksom. Det blir ju hela poängen är att det blir konfrontation jag tror att det där är fel. Ja, jag tror att man kan vara mycket mer nyanserad i vilken typ av program man gör. Du ville haka på där, se. Ja, tack, Torgny Holmgren. En fundering. Vi talar mycket om Sverige och vad Sverige kan göra, men vi lever i en allt mer internationaliserad värld. Och några frågor och funderingar från er. Kan Sverige, regering, företag, media... Vi kan inte leva isolerat. Vi är ju en del av en internationell miljö. Vi sköljs över av information och nyheter från olika delar av olika kanaler. Företagen, ja, det finns ju forskare som säger att vi kanske finns risk att ägandet blir mer internationellt eller utlandsberoende etc. Vad kan vi leda och på vilket sätt ska vi leda? Vad är risker och sannolikheter för Sverige att vara ett, om inte föredöme, alltså leda på den här hållbarhetsresan? Mm. Kan och bör Sverige ta täten, Peter? Ja, jättesvår fråga. Jag håller ibland ett föredrag som heter Den svenska affärsmodellen. Och den handlar om att någon gång på slutet på 1800-talet så bytte Sverige affärsmodell från att börja ett totalt agrarsamhälle till att bli en industriell nation som satsade på kunskap och så vidare. Den resan har lett till ett unikt välstånd för inte bara Sverige utan även skandinaviska länderna. Det finns ingenting som tyder på att den affärsmodellen håller på att krackelera, utan i den meningen tycker jag att Sverige kan göra annat än andra. Det vill säga vi ska försöka hitta tjänster och varuproduktion som handlar om högt kompetensinnehåll. Andra länder får göra så här bulkvar så att säga, som har lågt kompetensinnehåll. Och här kan ju Sverige verkligen göra skillnad. Och i den här högteknologiska processerna så spelar ju hållbarhetsfrågorna, tror jag, med större och större roll i framtiden också. Så här tror jag att Sverige verkligen kan göra ett eget avtryck. Mm. Vi tar en kort fråga till och sen ska vi runda av här. Det är mer av en kommentar. Sverige har världens möjlighet. Och i och med att det är val i år också, och nästa mandatperiod är 2018-2022. År 2022 är halvvägs i Agenda 2030 och också halvvägs till 2030 sedan Parisavtalet. Och dessutom så är det då 50-årsjubileum sedan världens första FN-konferens om hållbar utveckling hölls i Stockholm 1972. Och nu har vi mandatperioden. Tänk om vi kunde få alla politiska partier att ta in Agenda 2030 och komma så långt som det bara går till 2022. Och så kör vi Stockholm plus 50 då. Hur ska vi göra då? Ska vi fatta massa beslut eller ska vi undvika det och handla? Ja, handling. Mm. Ja. Vi får nästan låta det stå för sig själv. Det var en bra... Eller förslag.
note att avsluta på. Kristina Jutterström och Peter Norman, stort tack för att ni var med idag. Tack. Då, mina herrar Johan och Håkan, välkomna tillbaka på scenen så ska vi runda av här. Och har vi en handmick kan vi ge till er. Men nu har ingen av er någon mick, men det kanske går ändå. Vi kan ta den där. Är den på? Hallå? Ja, den är på. Bra. Johan, då får du första frågan. Vad tycker du om dagen? Jag tycker den här dagen har varit väldigt intressant. Den har belyst de här frågorna på ett annat sätt än vad vi ofta gör. Ofta lyssnar man ju på vad olika aktörer håller på med när det gäller Agenda 2030 och ledarskap. Här har vi, tycker jag, fått väldigt personliga reflektioner också. Människor som faktiskt har delat med sig av erfarenheter, kunskaper, synvinklar och inte backat ifrån att provocera, inte provocera så att säga, utan tvärtom verkligen vill att få upp diskussionen. Mm. Och jag menar, personligen så tog jag ju till mig, men nu får prata lite personligt också, inte minst av vad du sa Kristina, det här med att våga säga upp sig, som jag gjorde det själv från SI. Och jag har ju funderat mycket på varför gjorde jag det, och många frågar ju varför gjorde du det? Men jag tror att det är så mycket i det du säger att det känner man. När man antingen kanske säger att men det här liksom är för mycket, det är jag inte rätt person. Eller man känner att nej, men nu har man gjort det man kan här. Och jag tror att vi behöver kanske fler ledare som vågar göra det. Därför att vi har mandatperioder av ett skäl och vi har alla möjliga saker. Och då får vi ett byte. Och jag tror att ledarskap handlar väldigt mycket om byten också ibland. Att få in ny energi och nya människor. Och det tycker jag har faktiskt kommit fram mycket här idag. Så jag känner mig stärkt av den kommentaren. Tack, Kristina. Jag har också sagt upp mig från SVT en gång i tiden. Det är en kick, det måste jag säga. En kick. Man är helt känner sig som en människa. Ja, fantastiskt. Håkan, vad har du för reflektion kring förmiddagen? Ja, funkar den här? Det tror jag nog. Mm. Ja, jag tycker att det är den här typen av seminarier ger en annan typ av dimension, tycker jag, till de vanliga diskussioner vi har, som blir ofta ganska sakliga och vetenskapliga, utan just att vi får in det här av kött och blod och vilka vi är som ledare, och som jag gjorde i min inledning också, att ledare på alla nivåer, även om det är helt klart så att det är ledningen på den högsta nivån som sätter ett stort avtryck, så är det inte så att det är bara högsta ledningen som så att säga, korruption till exempel, det kan bara fixas uppifrån, tror jag, och därför är det så svårt. Men här pratar vi om någonting som faktiskt kan lösas på alla nivåer, och därför tycker jag det är jätteintressant att få den här typen av extra dimension av kött och blod i det här. Och jag tänker på det här också med just vem som stannar och vem som går. Jag tänkte på det också, att det var det uppe det här att om man inte liksom når fram, så kan man gå. Jag tror du var inne på det. En icke fram, en topptung ledning går därifrån. Men den som då har kuraget att gå därifrån, det blir lite grann moment 22 för mig på något sätt. Just den personen som har det kuraget kanske borde stanna och fortsätta nöta med den här ledningen. Så att det är frågan om vilken fas man är i också, vem man är. För vi är dessutom väldigt olika som ledare, och vi måste dra nytta av liksom de krafter och styrkor vi har. Mm. En balansgång det där. Ja, det, och får bara säga en sak till också. En det, mycket kort sak. Jättekort, och det är just att om vi pratar just med fram, eller vad heter bottentunga ledare och så vidare, då tror jag att vi måste bara djupa i vad är det för incitamentsystem? Alltså vad är det för premieringssystem? Eller vad är det för någonting vi premierar i vårt samhälle idag? Och det är det som vi måste bara djupa i. Vad är det som ger den typen av feedback, återkoppling, uppskattning, vad det nu är, som faktiskt gör att vi vill vara den typen av ledare. Så det är liksom det är nästa del. Bonusdiskussionen på nästa seminarium. Hörrni, väldigt, väldigt kort. Vad är framåt nu då? Vad är er roll här framåt, forskningsorganisationen? Jag tror väldigt mycket på den här rollen som forskningen har, att bidra med kunskap och med fakta och vad de som hjälper till i den politiska samhälleliga debatten. Men man kan också vara mer proaktivt, och som jag har sett i den organisation som jag ändå har lett då i 6 år, så har det varit en del samarbeten som har varit speciellt intressanta. Dels faktiskt med Dramaten och Riksteatern, apropå att gå ut och jobba med helt andra kretsar och få in helt nya intryck. Men det som också Axel var inne på tidigare, nämligen att jobba med svåra sektorer. Vi har ju valt att jobba med stålindustrin och har diskussioner med gruvnäring, cement och så vidare. Och det är ju inte de näringar som normalt kanske ses som de mest miljövänliga. Och just därför så tycker vi att det här är så spännande. Så jag tror att forskningens roll, apropå bara när det gäller gruvindustrin, många är väldigt kritiska till varför ska jag jobba med gruvindustrin. Ja, hela omställningen bygger på
material. Mm. Så att man måste våga ta de diskussionerna. Det som är viktigt är det är transparens, att veta vad man går in i för former av samarbete. Och att våga ta diskussionerna och känna av att den man ger sig i kast med faktiskt också är öppen för förändring. Och det kan man känna av ganska snabbt. Mm. Så jag tror att forskningens roll är väldigt viktig också som en medlare i samhället framöver. Mm. Håkan? Ja, men det är lite av samma sak egentligen. Vi har valåret som är jätteviktigt. Supermiljöåret 2020 när väldigt mycket ska hända på det globala planet. Så att det ligger ju precis rätt i tiden nu för oss. Och jag tror att precis som Johan är inne på också, det här med... för vi jobbar också med branscher som är definitivt långt ifrån hållbarhet. Men när man faktiskt på vissa håll vill driva det vidare. Till exempel inom klädbranschen, inom ja, företag som H&M och IKEA och så vidare. Men vi kan säkert vara ännu mer modiga i det arbetet och riskera mer, sticka ut hakan mer och vara både pådrivare och kunna kliva av också när det behövs. Då. Så att, avslutningsvis så får ni den här god morgon världen enkla frågan. Beslut eller handling, Johan? Beslut som leder till god handling. Det är svårt att säga emot dig, Håkan, men du får sista ordet. Ja, men då säger jag handling då. Mm. Stort tack för idag och stort tack också till er som var här. Tack så mycket. Mia, det är ju ingen som tackar dig, men jag vet ju att det är ganska mycket jobb att vara moderator också och att kunna leda samtal på ett sätt som verkligen ger kvalitet, eftertanke. Och du är väldigt, väldigt duktig på det, så att vi måste också be att få tacka från organisatörernas sida och du är en viktig person i det här samtalet i Sverige. Så varmt tack för att du har varit med här idag. Tack så mycket. Tack. Så mycket för de fina orden. Nu ska vi äta lunch tillsammans och det serveras på samma ställe som kaffet. Så välkomna upp och fortsätt diskussionen.